Hej och välkommen till Inspirationsfamiljen. Skulle du vilja se hur man får till sån här riktigt häftig ärgning och rosteffekt? Stanna kvar, för idag så kommer jag visa dig exakt hur du ska göra för att få till den här riktigt coola ärgnings- och rosteffekten. Det är riktigt coolt, så stanna kvar. Och vad behöver du då ha för att kunna göra den här häftiga rosteffekten på dina svampar och pumpor, eller egentligen på vad som helst? Jo, du behöver ju ha någonting att göra rosten på såklart. Något föremål. Nu vill jag ju göra på mina pumpor och svampar för att jag tycker att det kommer bli en riktigt cool effekt. Det kommer bli skitsnyggt. Stanna kvar till slutet så ni får se resultatet, så missa inte det. Sen så kommer ni behöva lite produkter för att få till den här rosteffekten på era grejer. Du behöver steg 1, så måste du ta och grunda dina föremål med en färg som kommer göra att det blir lite extra djup i rosten. Och jag använder svart och mörkbrun färg. I det här fallet använder jag Annie Sloan Chalk Paint till detta. Och sen, för att få den här rosten så måste du ha någonting som gör att aktiverar rosten. Alltså du behöver ju ha något metalliskt. Jag har köpt järnpulver, finmalet järnpulver och bronspulver. Och de här pulverna, de kommer jag att strö på färgen innan den har torkat. Och sen så kommer magin att hända. Och det när färgen fortfarande är blöt sen. Så ska man spraya på med en aktiveringsvätska här. Och den här är för lite olika material, lite olika metaller och så som man ska spraya på. Så att ni får stanna kvar så ni får se exakt steg för steg hur jag kommer göra den här häftiga effektmålningen här. För det kommer bli så himla snyggt i den här häftiga höstkänslan som man faktiskt vill ha lite nu på hösten, så här lite murrigt och burrigt så här. Så att nu kör vi helt enkelt igång och vi tar och börjar och grunda med svart och brunt färg. Målar jag först ett lager med svart färg så här över. Och det här lagret så har jag faktiskt spett ut min chalk paint med lite vatten. Att den ska vara lättare att lägga på, för betongen den suger åt sig ganska mycket vatten. Och det går åt så himla mycket färg om man inte blandar ut det så här. Så att jag gör det så blir färgen lite drygare. Det smidigaste är om du målar undersidan först. För att det där kommer ju vara neråt sen, för det är lite svårare att måla sen när om du har den stående så här. Och jag använder en sån här Lazy Susan som går att snurra på så här. Det går väldigt smidigt då. Så nu var den färdigt med den svarta här. Så nu tänkte jag att jag skulle ta lite brunt här också. Och lägga på lite olika ställen just så att det ska bli lite olika skiftningar på själva svampen i rosten. Det kommer inte synas sen när man lägger på själva rostpulvret att det är så här flammigt som det blir. Och jag gör det här i vått, alltså vått i vått. Då smälter det ut ganska bra. Så, och innan det här torkar nu då så kommer jag att ta först mitt järnpulver här. Så kommer jag att strö på den. Börja under till sidorna här. Så jag lägger smula på det så här. Och ja, man blir kladdig. Det går inte att komma undan. Nu är järnpulvret på här. Nu vill jag ha lite annan färg också, lite färgskiftningar, och då kommer jag ta och använda mig av bronspulvret här då. Och det kommer jag bara att strö på lite grann så här. Och nu tar vi den här aktiveringsvätskan här och så tar vi och sprayar hela svampen med den. Det kan vara bra om man öppnar den också först. Då är det bra med den här Lazy Susan, jag bara kan snurra den så här. Då behöver jag inte hålla i den när jag lägger på den här vätskan. Nu kommer det att hända
riktigt häftiga grejer här. Inom 30 minuter upp till 2 timmar så kommer den att börja ärga och den kommer börja rosta. Det kommer bli såna här skithäftiga skiftningar här, hoppas jag i alla fall. För det brukar bli olika varje gång man gör det här. Så att nu ställer vi den här åt sidan och så tar vi och fortsätter med de här. Jag får se om jag gör allihopa, men jag kommer göra några stycken i alla fall. Några svampar och några pumper. Eller så kanske jag gör allihopa, jag får se. Men stanna kvar till slutet så att ni får se slutresultatet, för nu ser det inte så roligt ut. Men stanna kvar, jag lovar det kommer bli en riktigt magisk effekt detta. Nu har det gått ett dygn så jag blev färdig med svamparna. Så nu tänkte jag att vi skulle ta och gå och kolla till en av svamparna och se hur effekten har blivit på dem. Men jag kanske behöver göra någonting mer med dem. Den tekniken som jag visade nu innan här, där jag målade dem och sen strödde på färgen. Det blev lite blandade resultat på den. Jag tänkte jag skulle visa en av dem nu. Sen ska jag visa ett sätt till också som jag har gjort. Som blev riktigt coolt. Jag använde bland annat spraylim på det. Så stanna kvar. Så här blev ju en av svamparna. Och ja, den blev väl ganska häftig så. Men jag känner mig inte riktigt nöjd med hur resultatet blev. Så jag tänkte att jag skulle ta och jobba vidare på den här strukturen på den här. Och den här patineringen kommer bli skithäftig. Jag har gjort det på några av de andra svamparna och pumporna. Jag tänkte att jag skulle ta och visa hur jag gör med den här. För att få till ännu coolare rosteffekter och ärgning på den här svampen. Så jag tänkte att jag skulle ta och använda en annan sak. Just bara för att leka. Man kan ju leka ganska mycket olika material och testa, för det kan ju inte bli annat än coolt eller skit. Blir det skit så kan man bara göra om det. Jag blev inte nöjd med den här, så nu tänker jag ta och göra om den här. Och då tänker jag använda spraylim. Om du vill göra den här tekniken istället på dina svampar eller pumpor, då hade jag först tagit och målat dem med den här grundfärgen, antingen svart eller brunt, just så att du får till en snygg bas helt enkelt. Och sen så låter du det stå och torka över natten. Och sen kommer då det häftiga magi när du får den här härliga extra strukturen som jag ska visa er på de andra svamparna och pumporna sen. Och då ska du använda spraylim först. Och när du har sprayat på spraylimmet så får du vara ganska snabb med att strö på både järnpulvret och bronspulvret. För att det torkar ganska snabbt. Så att man får jobba ganska fort. Och jag tänker ta och börja med svampens fot. För jag tycker att det är lättare att göra det helt enkelt. Men sen när jag har gjort svampens fot här så kan jag lätt ta och ställa upp här. Om jag har tagit svampens hatt här först så hade jag behövt ta i den när jag håller på. Då kanske paperna blir förstörd. Så kör på svampens fot först. Tar vi skaka lite först. Nu kör vi. Så, får vara ganska snabba här. Och gör det här ute. Jag gjorde misstaget att göra det här lite för fort och tänkte inte riktigt, så jag gjorde en svamp inne. Jag mådde inte så bra efter det, så stå välventilerat när ni håller på med sånt här. Ute är det bästa faktiskt. Nu har vi gjort foten på svampen här och jag tänker att jag vill ha ärgningen uppe på hatten så det ska se ut som att den har runnit ner. Så att nu tar vi och ställer den upp, och det första laget här vill jag ju ha med rost. Så då bara så här. Ni ser, det blir så här lite bubbligt med spraylimmet, och sen tar jag bara och strör över det så här. Så, nu ligger det ju lite löst här. Då kommer jag att slå den lite så att det åker av det som är löst. Och nu tar vi och spär lite till, för nu vill jag ha bronspulvret här också. Så att vi jobbar med lager på lager här. Så nu tar vi lite bronspulver här också. Kör på det. Och nästa steg vi ska göra nu då, det är att vi ska använda det här rost- och ärgningsmedlet. Så vi tar och sprayar på hela, precis som vi gjorde i första steget. Och jag sprayar på tills jag ser att hela pulvret har blivit täckt av den här vätskan. Om inte pulvret blir blött så är det ingenting som aktiverar rosten och ärgen. Så att se till så att det blir ordentligt täckt. Nu är jag färdig med patineringen på min svamp här. Och jag tycker att det blev riktigt bra än så länge. Jag ser redan att det börjar hända lite häftiga saker här. Det man ska göra nu är att låta den stå och torka i ungefär mellan 30 minuter upp till 2 timmar. Och då kommer det börja hända riktigt häftiga grejer. Om du skulle vara nöjd med hur patineringen har blivit då,
så kan du stanna upp själva rostnings- och ärgningsprocessen genom att du tar och antingen att du spraylackar klarlack hela svampen eller att du tar och penslar med klarlack om du har det. Och då kommer processen att stanna upp. Jag vill dock vänta till dagen efter, för jag vet att det blir mer rost och mer ärg om man väntar till dagen efter. Så att det kommer jag göra. Så här ser det ut innan all effekt har börjat och hända. Ska vi snart ta och titta hur den blir sen efter. Nu är det dagen efter. Så nu tänkte jag att vi skulle ta och kolla till svampen och se om det blivit någon sån här häftig paternering som jag hade tänkt mig. Eller om det blir något helt annorlunda. Det vet jag inte det heller. Och jag sitter här vid våran fontän i trädgården här. Som inte vi har igång just nu för vi ska ta och stänga av den nu inför vintern. Om du skulle vilja se hur vi gjorde vårt fontänområde här med fontändammen som jag sitter på här och mitt golv här och hela alltet hur vi bygger upp fontänen här så att det blir riktigt snyggt, så kan du ta och titta på den videon där uppe. Det finns där länkar där uppe. Och den finns även länkad här nere i beskrivningen så ni kan ta och scrolla ner där så hittar ni länkarna till fontänen här och även till svamparna och till höstiga entrén också som jag kommer prata om lite sen, så stanna kvar. Om du gillar den här videon så får du väldigt gärna ta och prenumerera, och det gör du genom att trycka på den svarta knappen här när det står prenumerera. Då hjälper det oss att växa så att vi kan nå ut till ännu fler och vi kan skapa ännu fler roliga avsnitt av saker som ni tycker om. Och är det något speciellt som ni skulle vilja att vi gjorde en video om så skulle ni kunna ta och kommentera här nedanför också, så skulle vi eventuellt kunna göra något lite roligt avsnitt om det också. Så här blev paterneringen på svampen. Det är riktigt cool tycker jag. Vi ser det i rosten och ärgningen kommer fram riktigt bra. Och det ser ut som små droppar som ligger på den nästan. Precis som att daggen är på den. Riktigt cool. Så jag är riktigt nöjd med hur den blev. Stanna kvar till slutet av videon så kommer jag berätta hur jag kommer använda mina svampar och mina pumpor här hemma i trädgården. Så stanna kvar. Om du skulle vilja se hur jag gjorde de här pumporna och svamparna som jag har gjort i den här videon så kan du ta och titta på den videon här uppe direkt. Där visar jag hur jag gör de här svamparna från grunden av betong och en hemlig grej till. Så missa inte det. Det är riktigt kul att göra de här pumporna och paterneringen blir skitcool, jag lovar. Om du skulle vilja se hur jag gör våran entré riktigt höstfin och mysig nu inför hösten så kan du ta och klicka på den länken där uppe. Jag kommer att använda mina pumpor och mina svampar och jag kommer bland annat göra en dörrkrans också. Så ni får inte missa det avsnittet. Så ta och klicka på den länken här nu direkt efter videon. Vad tycker du om min paternering på mina svampar och pumpor här? Får jättegärna ta och kommentera vad du tycker här nere. Det var kul att höra vad du tycker. Eller om du tänkte att du skulle testa, det var kul att veta också. Om du gillar den här videon så får du jättegärna ta och titta på den videon här uppe. Ta och titta på den nu direkt efter. Tack för att du tittade på Inspirationsfamiljen och fortsatt fin dag. Hejdå!